Vad är det för ordning? Va? Där ute väntar kunderna och ni bara leker. Iväg med dig. Och ni då? Ja, vi packar upp. Jag ser det. Leveransen är försenade. Därför att chefen inte lämnat besked i tid. Ni är avskedad. Ja, men för all del, det slutar ju alla. Hur vågar ni? Hur understår ni? Ja, ni ska inte tro att en chef kan bära sig åt hur som helst. Ja, det är andra tider nu. Fru Balsar.